Abi bildirir ver hopa falan sen sen de evde kaydı. Aha, undrar om vi är själv här. Mm, jag vill säga no. Jag drar bort så skönt så jag glömmer att slå på ljudet ibland. Mm, man bara... Det är dumt. Fuck, om ni kommer in före mig här och hämtar vapen. Fuck, jag måste ta mig ner från det jävla taket på något sätt. Jag vet inte riktigt hur man... Ja. Jag bara radar. Ja, jag ser någon utanför ditt hus. Springer. Han springer häråt. Så det är... Jag vet inte hur jag vill överleva det här just nu. Jag kommer bort. Ja, så att då går det så bra för dig. Alltså jag mördar så mycket folk just nu. Alltså vilken jävla clusterfuck det här blev alltså. Ja. Hade han någonting där? En scar, tydligt. Byter vi ut den där.